Det här är Mi Smart Kettle Pro, en smart vattenkokare som du kan styra med telefonen. Hallå allihopa, Rickard här från mistore.se. Och idag ska vi som sagt ta en titt på Mi Smart Kettle Pro. Med hjälp av vår Mi Home-app kan du kontrollera din nya vattenkokare. Du kan ställa in exakta temperaturer för din kopp kaffe eller te. Och du kan även hålla vattnet varmt i upp till 12 timmar. Du kan justera värmen mellan 40 och 90 grader. Och du kan dessutom övervaka temperaturen och justera den direkt via appen. Mi Smart Kettle Pro är utrustad med en smart digitalskärm här på sidan av handtaget. Där du snabbt och enkelt kan se vattentemperaturen. Och tack vare att den nu är uppkopplad till vår Mi Home-app gör så att du kan slå av och på vattenkokaren och styra den även när du inte är hemma. Säg exempelvis att du har en väldigt stressig dag på jobbet och du vill bara komma hem och ta det lugnt med en kopp te. Ja, då kan du bara slå på vattenkokaren när du lämnar jobbet så är det redo när du kliver innanför dörren. Men Mi Smart Kettle Pro går självklart att använda utan appen också eftersom att den har smidiga knappar på handtaget. Antingen så kan du trycka på boil-knappen och få kokande vatten inom 5 minuter. Eller så kan du trycka på keep warm-knappen för att hålla vattnet varmt. Och du kan även välja bland 5 stycken olika temperaturnivåer. 40, 50, 70, 80 och 90 grader. Har du inte redan gjort det så får du jättegärna börja följa oss på vår YouTube-kanal för att inte missa när vi släpper nya produkter, har livestreams eller delar med oss av exklusiva erbjudanden. Och har du någon mer fråga eller fundering gällande vår Mi Smart Kettle Pro eller någon annan produkt så besök mistore.se.